Yes, välkomna hit till den här videon där vi ska försöka att redogöra för den laddade frågan med U-lagets vara eller inte vara, den nya damseriepyramiden i Västergötland inför det extra representantskapet som sker här på onsdag. Och mer info om det extra representantskapet, det kommer i slutet av den här videon. Ja, den här videon den innehåller intervjuer med tre stycken personer. Första intervjun den är med Tina Holmström som varit ordförande. Hon sitter i vår tävlingskommitté, varit ordförande i arbetsgruppen och är en av dem som har argumenterat längst för att U-lagen ska finnas i våra representationsserier. Sen har vi Elin Andersson som har ungefär lika länge som Tina argumenterat emot att U-lagen ska finnas. Och Elin hon representerar Mellby IK. Och avslutningsvis så har vi den personen som kanske var den som var mest aktiv på det ordinarie representantskapet och argumentera emot att U-lagarna ska vara Stefan Lejon från Vänersborgs IF. Men vi gör så här att vi låter Tina Holmström tala om hur arbetet har bedrivits och vad hennes inställning till det hela är just nu. Ja, då så. Då hälsar vi Tina Holmström. Välkommen hit, Tina. Du har ju varit ordförande i den arbetsgruppen som distriktsstyrelsen är tillsatte för att reda ut det här med dampyramiden. Välkommen hit. Tack. Ja, uppdraget Tina från styrelsen den var ju att ni skulle ta fram två stycken förslag och förorda ett. Och egentligen när man läser mellan raderna då förorda om U-lagarna ska vara kvar eller inte vara kvar i våra representationsserier. Och dessutom då ta ställning till om vi ska verka för som Skepplanda BTK ville på det ordinarie redskapet att damdivision 3 ska bli en regional serie. Vad tycker du om arbetet Tina som har genomförts om vi börjar där? Men det har varit väldigt bra. Jag tycker att alla vill lösa det här på ett så bra sätt som möjligt och ta det rätta beslutet. Vi har ju olika åsikter. Men vi lyssnar respektfullt på varandras synpunkter och försöker att tänka vad blir bäst på över tid då. Inte bara här och nu utan lite över tid med alla förändringar som sker i seriepyramiderna och så. Så det har varit väldigt bra diskussioner. Ja, det har varit högt i tak alltså låter det som. Ja, absolut. Och vi har ju haft ett antal möten och mellan varje möte så har vi lite läxor då. Mycket har ju gått till P.O. Karlsson på förbundet som får ta fram mycket statistik åt oss och vi ska då kunna analysera och se om vi kan hitta åtgärder för och emot och så utifrån den statistiken. Så det har varit väldigt värdefullt. Och sen så har var och en fått tänka utifrån sina egna åsikter och vad man tycker och tänker och alla har vågat säga det tycker jag. Ja, jag kan ju veta, kan ju kanske tro att en del tycker att det är konstigt att tillsätta dig Tina som ordförande i arbetsgruppen. För ni var ju faktiskt de som tog fram förslaget från början. Men samtidigt så sitter du i vår tävlingskommitté och är den som har absolut mest erfarenhet av damfotboll i vår tävlingskommitté. Ja, som sagt, ni tog ju fram det förslaget från början att U-lagarna skulle vara med. Varför gjorde ni det från början? Ja, de största anledningarna egentligen är att jag tyckte att vi inte skulle vara annorlunda i Västergötland mot vad de övriga lagen vi mötte då när vi låg i förbundsserier. Vi mötte andra lag som hade U-lag, att det var så olika över distriktsgränserna. Det var en sak. Sen tycker jag att den största motiveringen till det är att det ska vara enkelt att spela på så låg nivå som alltså den lägsta nivån vi har, där vi har våra U-lag med, det ska vara enkelt. Men samtidigt får det inte bli så dåliga serier så att vi behöver spela tre rondigt. Eller man riskerar att tappa massa lag och man får åka väldigt långt. Så det ska vara enkelt. Och det ska vara enkelt oavsett om du är ett A-lag eller om du är ett andra lag i en förening där de har högre ambitioner med sitt första lag. Det finns ju faktiskt spelare i de föreningarna som vill spela kvar i sin egen förening men inte på den nivån med satsning då i uppåt utan man tycker att det är kul att spela fotboll. Många har yngre tjejer men det finns ju faktiskt de föreningar som också har tjejer som har fått barn och liksom känner att de inte har lämnat tiden att lägga ner men fotboll är väldigt kul och vi vill ju behålla alla. Så det är väl de bitarna främst tycker jag. Kvalitet, närhet och enkelhet med andra ord. Ja. Ja. Sen är det ju faktiskt som så här Tina att ni har ju tyvärr fått dra ur ett lag ur division 2
och begärt er ner i division 4. Så nu kommer ni ju att vara ett division 4-lag som får möta de här U-lagarna. Och det, absolut, har inte förändrat, och det har inte förändrat ert synsätt? Nej, jag tycker absolut inte att det har förändrat det. Utan det är ju det här vi har jobbat för hela tiden. Och bara för att man ena gången är ett U-lag eller har ett annat A-lag. Så nu är vi ett A-lag som ska möta andras U-lag. Och jag håller fortfarande fast vid att det är på det här sättet som vi har jobbat nu. Som jag vill att det ska fortsätta. Sen så önskar jag ju bara att vi från början hade varit bättre på att sätta riktlinjerna och strukturen och regelverket för det hela. Då tror jag att vi hade sluppit mycket avarter som har gjort att det kanske blir väldigt negativ syn på att U-lagen har varit med. Så att får vi till ett bra regelverk och en bra styrning så tror jag att det kommer att gå mycket bättre. Ja, och det har ju styrelsen på sitt styrelsemöte den 15 mars beslutat att arbetsgruppen ska fortsätta med det och bli en form av fokusgrupp. Titta på hur det sköts och samtidigt titta på tävlingsregler och representationsbestämmelser inför 2023 redan. Ja, när ni nu kom fram till då att det åtminstone under övergångsåret 2023 skulle vara tre division 3-serier och att U-lagarna skulle vara kvar i representationsserierna, så hade ni ett röstningsförfarande. Hur utföll det? Ja, gruppen var ju tillsatt så att det från början var 50-50 egentligen med förespråkare för och emot. Så vi var ju 10 personer som röstade, och när vi hade haft alla våra genomgångar och belyst alla aspekter så slutade röstningen med 8-2. Så det var ju ett rätt så övervägande ja till att U-lagen ska få vara kvar. Ja, precis. Ja, då återstår det ju bara att se. Alltså styrelsen har ju lagt fram det förslaget som ni har kommit fram till i arbetsgruppen, och nu har föreningarna att ta ställning till om det är så här vi ska gå vidare med förslaget under 2023 och 2024 i alla fall. Är det någonting mer, Tina, som du skulle vilja tillägga? Nej, men jag tycker att det har varit väldigt roligt att jobba i gruppen, för att vi har just varit väldigt lyhörda och lyssnat på varandra. Och det var ju även det här första mötet i höstas som VFF ordnade, där alla lag eller alla föreningar blev inbjudna till en diskussion om det här med U-lagen, liksom ett förmöte. Så att jag tycker att förbundet har gjort väldigt mycket för att försöka reda ut de problem som har funnits med och belysa alla åsikter som har kommit in och tagit ställning till detta. Och gruppen har jobbat väldigt bra med det, så att vi sa ju själva att vi gärna vill ju få det uppdraget för styrelsen att jobba vidare med det, att U-lagen fortsätter få vara kvar och att vi bygger ett regelverk och en struktur för framtiden. Eftersom det händer så mycket i damfotbollen just nu. Med serieomläggningar, och vi måste behålla alla tjejer på ett bra sätt i våra föreningar. Ja, det låter bra. Då säger jag tack, Tina, för att du tog din tid att vara med på det här. Och så överlåter vi frågan till föreningarna som sagt. Tack ska du ha. Tack så mycket. Ja, då tackar vi Tina för den redogörelsen, och vi vilar inte på hanen utan vi kör vidare i rask takt, och därmed så går vi över till en intervju då med Elin Andersson från Mellby IK. Ja, då hälsar vi välkommen till Elin Andersson, Mellby IK. Elin, ni är ju den förening, Mellby kanske, som har varit de som har drivit den här frågan mest under de andra åren när vi har haft uppe den på representantskapet, för eller mot U-lagarna i representationsserier. I år var ni inte lika drivande, men jag kan tänka mig att det var så mycket motioner inne i år så att det kan ha varit en av anledningarna, eller? Ja, men det stämmer bra. Det var andra föreningar som tog taktpinnen i år, och då följde vi med på den. Ja, precis. Ja, däremot så var det ju rätt naturligt när vi skulle sätta ihop arbetsgruppen ifrån kansliets del, när vi fick det från styrelsen, att det skulle bestå av lika många för och emot i arbetsgruppen. Så var det rätt naturligt att Mellby skulle vara med, för ni har ju historien dessutom av alltihopa det här rätt klart i för er. Ja, om vi tittar lite, vi har haft Stefan Lejon med här förut, vet du, från arbetsgruppen, men och Stefan har berättat lite vad han tyckte om arbetet. Vad tycker du om arbetet som ni i arbetsgruppen har gjort? Nej, men det har varit ett bra, vi har fått ett bra diskussionsunderlag. Det har varit bra diskussioner ifrån, ja, man har ju olika förutsättningar där man kommer ifrån helt enkelt. Det är väl det bottnar i. Är man från en sån förening som jag är ifrån, så tycker man kanske lite mer som vi gör i Mellby. Och är man från en stor förening med många lag så tycker man olika. Man alla har fått möjlighet att lyfta sina synpunkter och så. Ja,
Alltså, det var som jag sa förut att ni har ju kämpat emot det här i många år egentligen att U-lagarna ska vara med. Vad ligger till grund för ert ställningstagande från början, Elin? Från början var det väl det här mycket runt arrangemang. När ett A-lag som spelade, man hade matchannons, det var entré var vi ganska tidiga med att ta även för damfotbollen för att höja den. Man är kiosken öppen, man spelar på en A-plan, man hamnar inte bort tillbaka. Sen var vi även rädda för att de små föreningarna skulle försvinna. Många spelare väljer att hellre spela i ett U-lag för att man ser en möjlighet i att ta sig in i ett A-lag. Så att det var väl en risk vi såg tidigt. Ja, precis. Ja, och sen har vi haft de här tre mötena med arbetsgruppen och det är ju en del som har av föreningarna som faktiskt har ändrat sig efter den här arbetet. Men ni har inte ändrat åsikt med Mellby efter arbetets gång. Kan du säga någonting om varför? Tyvärr är det väl så att under de här åren som vi har provat på nu så har vi sett att det är föreningar och vissa ledare får man väl säga som missköter det här systemet. Både i seriespel och kvalspel så att det inte blir, man spelar inte på lika villkor. Och det är väl en del i det hela. Sen är det fortfarande en svårighet när man ska lägga serien på våren. Att, för våran del så har vi ju bara ett A-lag att ta hänsyn till när man lägger serien mot ett mot U-lagen så är de hela tiden beroende av A-lagets matcher. Så att det är en svårighet i det hela också. Så att det är väl en del i det hela. Ja, precis. Ja, nu har ju arbetsgruppen ändå kommit fram till att man ska förorda för styrelsen att vi kör med U-lagen i representationsserierna här under ett antal år framåt när vi gör om damseriepyramiden. Vad tycker du om det då? Nej, men jag tänker att nu har vi ju kommit fram, det är ju demokratiskt beslut som är taget i den här gruppen vad vi ska gå fram med och det man behöver se över är ju regelverket. Hur kommer man åt det här via regler då tänker jag, tävlingsregler. Om det går att styra på något sätt, både i seriespel men även i kvalspel så att det ska bli samma förutsättningar för alla lag som är med och tävlar. Ja, och styrelsen har ju redan beslutat att den här arbetsgruppen ska vara kvar och faktiskt se över både tävlingsbestämmelser och representationsbestämmelser inför 2023. Så att vi kanske kan skruva till något där så att alla förstår vad som gäller och håller sig till det som sagt var. Ja, nej men jättebra. Elin, är det någonting annat du vill säga till föreningarna där ute eller är du nöjd så? Nej, men det jag tänker att det är viktigt är väl att alla i den här gruppen vill att tjejer ska spela fotboll längre. Fast man har olika förutsättningar. Men det är väl det som det går ut på att få tjejerna hålla på så länge som möjligt. Ja, men det låter jättebra Elin. Då tackar vi för det och sen så syns vi allihopa på representantskapet här på nästa onsdag här, som jag sagt var. Tack så mycket Elin. Ja, vi tackar Elin och så var det faktiskt bara då kvar och lyssna på Stefan Lejon, Vänersborgs IF. Och här kommer Stefan. Då så, ja, då ska vi passa på att hälsa dig Stefan Lejon, Vänersborgs IF. Välkommen hit Stefan. På den här lilla infon från en av föreningarna som har varit med i arbetsgruppen, hur arbetet har gått till och alltihopa. Ni i Vänersborg, ni var ju tillsammans med Jula skulle jag säga, de som kanske var mest drivande inför det här årets ordinarie representantskap i den här frågan. Och sen blev det ju så att vi kunde inte ta något beslut i representantskapet utan uppdraget från styrelsen blev ju att en arbetsgrupp skulle tillsättas där två stycken förslag skulle tas fram på ny seriepyramid och där ni skulle förorda ett. Och där och i ingick då frågan om U-lagens vara eller inte vara i det som ni skulle förorda. Och så givetvis den av Skepplanda adresserade frågan med regionalisering av damerdivision 3. Ja, Stefan, om vi börjar med arbetet som har genomförts. Tre möten har ni haft. Vad tycker du om det arbetet som har genomförts av arbetsgruppen? Nej, men först och främst vill jag säga att jag tycker det var ett klokt beslut av repmötet och de representanter som ledde det mötet att sätta ihop den arbetsgruppen och väldigt fiffigt också att sätta ihop den med lika delar, sådana som var tveksamma och till och med emot och de som var för.
motionerna som var lagda. Så det tycker jag var klokt. Det blev ju så bra som det bara kan bli på det sättet. För när vi sedan träffades med ledare av PO som hade gjort ett jättefint arbete, så tror jag det blev väldigt bra nyanserade diskussioner som man kanske inte kan få till på ett repmöte, utan i en mindre grupp så här så kunde alla komma till tal. Så det var väldigt, det var bra klimat i gruppen och bra ledning av PO. Ja, det låter bra. Men om vi tittar på bakgrunden till ert ställningstagande då, från i grunden, det vill säga att ni är ju emot det här med att U-lagen ska finnas i våra representationsserier. Ja, det var egentligen grundat sig på de två år som vi som jobbar nu i damsessionen har tyckt att det har funnits, vad ska jag säga, avarter. Kanske ett för hårt uttryck, men det har varit tendenser till att det har blivit väldigt olika rustade U-lag som har åkt till olika matcher, vilket har varit besvärande både för oss med våra representationslag i division 3 och även kan man säga egentligen på U-lagsserien där vi kanske då har åkt iväg med i division 4 fotbollen då med olika rustade lag. Det är en stor del att man har sällan vetat exakt är detta ett normalt U-lag man möter eller är det ett lag med väldigt många duktiga spelare som gillar att spela på hemmaplan men som inte har kommit med på bortamatcherna. Det var liksom en utav det, då föddes detta och sen tyckte vi det var bra att pröva frågan på riktigt inför framtiden och det är ju egentligen så vi har ju nått det målet att frågan genomlyses på ett annat sätt då. Precis, det är ju helt rätt. Men sen är det ju faktiskt som Wettes så att eran inställning i Vänersborgs IF den har ju förändrats under arbetets gång, det vet jag ju. Kan du säga någonting? Ja men absolut. Det var ju många kloka föreningsledare som både under repmöte tycker jag och där vi hade ju ett särskilt arbetsmöte med väldigt många om den här frågan också. Men i gruppen då så är det ju kloka rutinerade människor som jag tror allihopa fick insikt om varandras synpunkter. Det man hade konsekvenserna av det ena andra förslaget. Vilket man nästan tidigt förstod att det passar ju vissa jättebra. Det passar inte andra lika bra. Och med alla de kloka synpunkterna så tycker jag det kokades ner till att nej men det går inte att genomföra den förändring som vi föreslog. För det finns inget bättre alternativ i dagsläget. Utan det finns egentligen sämre alternativ kortsiktigt och det finns en situation som råder just nu då med seriepyramidens omläggning som påverkar så pass mycket så att ändra nu en gång till för att kanske sen behöva anpassa och ändra igen, det kändes väldigt oklokt och det tror jag ja, i stort sett alla vi var överens om att seriepyramidens omläggning också påverkade ställningstaget till att göra förändringar eller inte då. Ja, för det arbetsgruppen rekommenderade, det var ju faktiskt en med där U-lagarna ska vara kvar i representationsserierna och att det under nästa år ska vara 3 stycken division 3-serier i en övergångsdel där. Och det var väl fler än du, Stefan, som har ändrat uppfattning om att det är så här det ska vara. Jag är klar, annars hade ju inte arbetsgruppen förordat detta givetvis. Men ni var inte eniga, det vet jag ju. Nej, vi var inte helt eniga. Det var vi inte. Det var några stycken som fortfarande av princip var emot det. Men som också, jag tror att alla fick en ökad förståelse. Och också egentligen då är ganska nöjda med att vi nu sätter ett ökat fokus. För följden av beslutet är väl att vi vill ha en fokusgrupp i fortsatt arbete i den här arbetsgruppen. Och bevaka frågorna men också verka för att hitta en modell som kan fungera i framtiden då med de nya seriepyramidens ja, hur det nu påverkar. Det kommer vara en helt ny bild egentligen. Hur många lag kommer vi kunna bestycka serierna i lägre divisioner med? Så det kan påverka så pass mycket så att vi förtätar mellan lagen att vi kan spela på ett annat sätt. Precis. Och hur resonerade ni när det gällde regionaliseringen av damer division 3 som jag också vet att ni vill att vi ska, att och så styrelsen har tagit beslutet där det föreslår för representantskapet att VFF ska verka gentemot de andra Götalandsdistrikterna i arbetet om att det ska bli en regionalisering av damer division 3?
Nej, men sätter man spelarna och föreningarna i fokus så, och glömmer distriktsgränserna, så känns det naturligt att man agerar utifrån hur det ser ut de facto i geografin med de lagarna som hamnar i gränslanderna är ju de som vi måste tänka på. Som alltid annars får resa långt då. Då kan det ju vara lämpligt att de byter till angränsande distrikt. Så det är väl en konsekvens som jag tycker ändå är bra att man öppnar upp för att samverka. För att det är några faktorer som gör att vi framförallt inom damfotbollen sliter spelare och det är alldeles för många som slutar. Och en av dem är ju resorna och tiden. Det är många unga ambitiösa tjejer som vill både hinna med skola och arbete. Och då är det viktigt att vi får till så täta serier som möjligt geografiskt då. Ja, precis. Ja, nej men bra Stefan. Är det någonting mer som du skulle vilja tillägga i det här innan vi faktiskt klipper den här videon? Ja, men vi tycker ju också att det var viktigt att de här, om jag kallar det avarterna då, det är kanske inte riktigt så, men att man tänker sig för som föreningsledare att åker man till, med U-laget till en bortamatch på söndag så måste man ha respekt för att motståndarna behöver möta ett lag som är i kapacitet med det man annars är. Du kan inte ha för stor skillnad på en hemmamatch och en bortamatch för att det är fler som vill spela i U-laget på hemmaplan. Och det kan vi se över med lite förändring i regelverket. Men jag tycker absolut att alla ska prata fair play. Och det var ju också i kvalspelet som det drabbade en del lag. Och det tycker vi inte alls var bra. Och det behöver vi åtgärda med dels fair play för att det är moralen som ska styra. Men också kanske att vi ser över och jobbar lite med regelverket där. Ja, precis. Och styrelsen har ju det som ni i arbetsgruppen ville, att ni ville ju ha ett uppdrag egentligen att arbetsgruppen skulle fortsätta att se över både tävlingsbestämmelser och representationsbestämmelser redan inför 2023 och vara den här lilla fokusgruppen som du pratar om. Och det beslutet togs ju på styrelsemötet den 15 mars, så att det hoppas vi att vi får se en output av också under hösten inför nästa års repskap. Eller det här årets repskap blir det ju faktiskt. Ja. Ja. Nej, men bra Stefan. Tack så hemskt mycket att du tog dig tiden för att förklara bättre ert ställningstagande och varför ni har ändrat er och också för övriga föreningar här i Västergötland. Ja, det ser vi fram emot en bra säsong. Tack. Tack Johan. Tack, bra, hej. Ja, och där hörde ni Stefans åsikter i det hela, både om arbetet och om varför Vänersborgs IA faktiskt har ändrat sig. Ja, nu är det ju upp till er föreningar att ta ställning till det här. Det extra representantskapet det körs ju på onsdag klockan 18.30 i det digitala mötesystemet EasyMeet. Inför det här mötet då, så hoppas vi då givetvis att ni har tittat igenom den här videon. Att skulle det vara så att det är någon som du inte kan vara med på onsdag eller någonting, så får ni snabbt höra av er helt in till kansliet, så hinner vi ju lägga in en ersättare för er så att han eller hon kan vara med och ta del av det som sägs på representantskapet det extra. 18.30 alltså på onsdag. Se till att logga in i god tid. Har ni några bekymmer så slår ni en signal till kansliet bara under måndag, tisdag, onsdag här, så ska vi försöka och hjälpa er. Ha det bra där ute nu allihopa. Hej då!